Ja, då har vi Nils Posse vid intervjumikrofonen efter en underbar seger mot Algeriet 8-1. Du startar matchen som center och stänger igen fullständigt, Nils. Det känns så jäkla tryggt när man kommer in och får spela och man har de misstag jag gör, mina backar räddar mig. Så vi spelar som ett lag och svårare så och enklare så blir det verkligen inte. Det är bara underbart. Hur var känslan precis innan matchen när du visste att du skulle starta? Alltså helt, vad ska man kalla det, kallt. Alltså hjärnan är helt enkelt på, alltså den tänker bara ta boll. Det var ju en måste-match i stort sett. Vad sa ni till varandra efter morgonens förlust tidigare idag? Att Litauen är ett extremt bra motstånd och vi nådde inte våran topp. Vi gjorde för mycket defensiva misstag, men att vi helt enkelt skulle duscha bort matchen och bara ladda om och fokusera på nästa, för att det är en vinna-måste-match. Och jag tycker vi lyckades med det. Om du jämför den här prestationen, din egen prestation i stora mästerskap med annat du har gjort, hur pass bra är denna prestationen i dagens match på så vis? Jag tycker att jag gör en bra prestation och jag tycker jag håller mig, alltså jag håller en bra jämn nivå. Jag går ner mig lite i första, men mina backar och bänken hjälper mig att komma tillbaka till det normala trygga spelet. Så jag skulle säga att det här var en bra prestation. Dina lagkompisar Fatsmiran ropade precis innan intervjun: Nils Posse är bäst. Vad säger du om det? Det är helt underbart. Vi har kattat åt med hela öran. Vi är tre killar på banan som alltid krigar och så är tre på bänken plus våran hela stab. Så jag säger att vi vinner tillsammans.